hästaren. Det här är väl en Gypsy Major. Inverterad fyrcylindrig motor. Max startvikt för maskinen är ungefär 828 kilo. Tror du? Han har dragit av och kommer in i en mer beskedlig hastighet här mot vinden för att vi ska riktigt få se och njuta av Tiger Motten. Ett otroligt vackert flygplan. Fluget av en som verkligen kan det med dubbeldäckare.